välkomna till den här följetongen av att må bra här på Gårdspodden. Linda heter jag och med mig på telefon har jag Coco. Coco. Våran expert här i att må bra. Coco har skrivit massa självhjälpsböcker för barn och ungdomar och jobbar med barn och ungdomar eller ungdomar i, ja, på behandlingshem och lite allt möjligt. Så att vi anser henne som expert. Jo, vi har en fråga här då. Om en ungdom som är livrädd för att prata med nya människor eller till exempel gå igenom folksamlingar där det stod egentligen kafeteria på skolan, vad ska hen göra då? Hur ska man lära sig att passa om alltså man är folkskygg? Dels är det som alltid bra att peppa sig själv och bli liksom sin egen coach och coacha sig själv till att men du fixar det här kommer gå bra. Andas, ta det lugnt, det kommer gå bra, ingen fara. Alltså så, att bli sin egen coach, peppa sig själv. Sen så, alltså det som har hjälpt mycket för mig i många sammanhang, det är ju att spela teater. Att jag låtsas att jag är tuffa Lisa eller tuffa liksom Tanja, eller inte jag, men så här. Och bara liksom låtsas att jag spelar en roll. Och tänker att det är ju ändå ingen som vet hur jag är eller hur jag brukar vara eller sådär. Så låtsas jag spela någon person som är lite kaxigare än vad jag själv kanske känner mig. Alltså så. Och det har faktiskt hjälpt för mig. När jag går in och låtsas lite. Så. Har du gjort det när du har gjort föreläsningar och sådär ibland? Eller om du var osäker? Ja, gud ja. Absolut. Verkligen. Nej, men jag tänker ju också att det har ju att göra också med... Det som är lite häftigt är ju att det finns ju inget... Alltså det finns ju inget, det är ju du som skapar din personlighet. Alltså den du är och den du vill vara, det är ju du som skapar det. Det finns ju inget rätt eller fel och det finns ingen form att så här ska Linda vara eller så här ska Coco vara, utan det är en levande form som ändras hela tiden från dag till dag eller från år till år eller så. Så det finns ju ingenting som säger att bara för att man är blyg så måste man vara blyg resten av livet. Utan det handlar ju om att fejsa sina fears och våga ta sig över de hindren och bestämma sig för att men fast det här året så ska jag komma över det här och bli inte blyga Coco, utan nu ska jag bli coola Coco istället. Men precis, liksom att det är lite det här som du sa, face your fears, det är precis som de, jag tror det var när jag jobbade med DISA då, som är ett baserat projekt för att få flickor då, det, eller att må bättre och våga och tänka positivt. Så det handlade ju om att exponera sig, heter det då, att utsätta sig för det man tycker är läskigt så många gånger så att det blir oläskigt. Exakt, så. För det är ju så man växer. Det är ju så man utvecklas som människa, genom att man utsätter sig för det som man tycker är läskigt. Alltså det är lätt att bara glida runt och mysa i sin egen comfort zone. Men då växer man ju aldrig som människa. Då utvecklas man ju inte. Utan det är ju när man vågar prova de här, alltså få kliva utanför sin comfort zone och våga prova de här grejerna som man tycker är lite läskigt. Det är då man också växer och inser att men gud, jag klarade ju det. Och så blir man jättestolt över sig själv. Ja, men precis. Det är lite som det finns den här trappan där man står och tittar på ett mål och så tänker man, det här kommer inte jag fixa. Och sen så börjar man tänka lite igen och så tänker man liksom, ja men jag ska försöka. Och så klättrar man längre upp och till sist plötsligt har man kommit hela vägen bara, jag gjorde det liksom. Exakt. Ja, och då blir man ju lycklig. Ja, nej, men precis som det här med blyghet och så, det är ju vanligt, det är nog mer vanligt vad man tror. I alla fall om man tittar på tv-program med kändisar som säger att de tycker det är jättejobbigt att vara i tv eller ute på scenen och sådana grejer. Alltså jag ska säga, jag har ju gjort över 2000 föreläsningar, men varje gång jag ska föreläsa så håller jag på och skiter på mig och tänker att men gud Coco, varför gör du det här? Det är så himla läskigt. Det är så otroligt läskigt. Men samtidigt så vet jag att jag kommer må så himla bra efteråt. Och jag vet, alltså så här, någonstans så litar jag ändå på att jag fixar det. Så att jag har gjort det. Ja, för en sak är ju säkert, om du inte prövar så kommer du ju ingenstans. Då står du ju kvar i samma blyghet eller osäkerhet. Så att det är väldigt viktigt att du måste våga pröva, och det kanske inte blir önskat läge första gången, att det blev så bra som du kanske hade önskat, men det är ingen som vet vad du hade tänkt. Så att det är bara att försöka peppa sig själv. Man måste våga för att vinna. Precis, man måste våga för att vinna. Sikta på stjärnorna, hamnar du i trädtoppen så är det bra ändå. Som de brukar säga. Men tack, då har vi pratat. Förlåt. Jag ska bara säga också att jag tror att oftast så
kommer man ju inte ångra det som man inte gjorde, utan oftast ångrar man, eller alltså oftast ångrar man inte det man har gjort, utan oftast ångrar man ju det man inte gjorde. Ja, precis. Att man säger, gud, varför gjorde jag inte det? Varför ringde jag inte den där personen? Eller varför vågade jag inte åka som au pair till London? Eller varför gjorde jag inte det där? Eller varför tog jag inte chansen när jag hade den? Alltså så, oftast ångrar man ju saker man inte gjorde. Men oftast så, det som man väl gör, alltså när man väl tar chansen och vågar utmana sig själv och göra de där sakerna som man tycker är lite läskiga, det ångrar man ju väldigt sällan efteråt. Ja, precis. Så det är ju det. Vill man utvecklas så måste man gå utanför sin comfort zone, hur läskigt det än är. Våga hoppa bara rakt ut liksom. Så exponera er. Gå igenom kafeterian, trånga torg och prata med de där personerna som du egentligen inte vågar. Du dör inte. Du kommer lära dig. Men vad bra. Då hoppas vi att våra barn eller ungdomar kan få lite tips på det, hur de ska göra. Just do it. Exakt. Yes. Exakt. Tack, tack då. You can do it. Yes.